Hallå hörni! God förmiddag och hjärtligt välkomna till Fores, den gröna och liberala tankesmedjan, och dagens seminarium som handlar om klimatdriven migration. Välkomna både ni som har kommit hit och ni som lyssnar på oss via webbsändningen. Jag heter Minna Ljunggren och jag är chef för migrations- och integrationsprogrammet här på Fores. Och jag kommer att moderera det här samtalet tillsammans med min kollega Markus Larsson, som är chef för klimat- och miljöprogrammet. Innan vi kickar igång så är det några viktiga saker jag skulle vilja säga. Till att börja med så kanske några av er tänker att det är lite skumt, mörkt här idag. Det är även mörkt inne på toaletterna. Det beror på att vi har lite elektriska problem som kommer att lösas senare under dagen, men som tyvärr inte är fixade till dagens seminarium. Så att ni får liksom, det här är det ljus vi har. Inne på toaletterna så finns det härliga batterilampor som ni inte behöver tända. Kanske också stearinljus. Så är det idag. Och sen ska jag säga att det här seminariet kommer huvudsakligen vara på svenska, men det finns några avsnitt som kommer vara på engelska. Jag hoppas att det är okej för alla. Och det är helt enkelt på grund av att vi har en av författarna som pratar engelska och en medverkande från UNHCR i Genève som också pratar engelska. Om ni tittar på era telefoner under seminariet så hoppas jag att det betyder att ni twittrar. Gör det väldigt gärna. Ni twittrar till oss på @fores_sverige eller använd hashtag Fores. Och om det är så att ni behöver gå innan seminariet är slut, så tänk gärna på att stänga dörren lite tyst, smyga ut. Och när ni går ut, när ni än gör det, så titta på skrifterna på vägen ut. Vi har en massa bra böcker. Vi tar inte direkt betalt för våra böcker, men swisha gärna. Ju mer ni swishar, desto mer kan vi jobba. Ja, dagens seminarium ska vi alltså ägna åt klimatdriven migration. Och ett av hindren för att komma vidare med den här frågan handlar ibland om att vi har stuprör mellan migrationsfrågor och klimatfrågor. Här på Fores är vi så lyckligt lottade att Markus och jag sitter under samma tak och vi har väldigt lite stuprör. Så att därför har vi det här seminariet tillsammans idag. Och ja, jag lämnar över till dig nu, Markus, som är chef för klimat- och miljöprogrammet, men inte bara det, utan också faktiskt en av författarna till boken. Varsågod. Tack, tack. Oskar, vill du hålla i bläddraren eller? Nej, tack. Ja, men prima. Här är skriften vi ska lansera idag, vi ska prata om, som ni kommer ta ett ex med er hem när ni lämnar. Det också. Det börjar här någonstans. Det här är SOM-institutets senaste sammanställning av frågor som svenska befolkningen tycker är viktig. Den toppas, du ser svensk samhällsoro, topplistan, den toppas av klimatförändringar. Det är den fråga som oroar oss mest. Plats 4 kommer miljöförstöring, följt av 2 frågor som handlar om migration. Ökad främlingsfientlighet, ökat antal flyktingar. De frågor som oroar oss svenskar mest har bäring på Minnas program om migration och mitt program om klimat och miljö. World Economic Forum, politisk och ekonomisk elits diskussionsforum, de går steget längre. I sin årsbok Global Risks Report, där listar de frågor som utgör stora hot för mänskligheten. Uppåt i det här landskapet, ju högre upp man kommer desto farligare är ett problem som vi riskerar att drabbas av. Ju längre till höger vi vandrar i det här landskapet, desto större är sannolikheten att det kommer inträffa. Längst upp till höger, där sannolikheten är stor och där effekten är stor om det inträffar, det domineras av miljö- och klimatrelaterade frågor. Samtliga 5
av de risker med störst potentiell påverkan har bäring på klimat och miljö. Extrema väderhändelser, naturkatastrofer, vattenkriser, misslyckanden med att hantera klimatförändringar och storskalig ofrivillig emigration, vad vi har valt att kalla klimatflyktingar. Det här, när vi såg det här, det tänkte vi, det vet vi lite för lite om, eller alldeles för lite om. Vi vill lära oss mer. Vilka i vårt nätverk kan mer om det här? Så vi närmar oss frågan liksom ödmjukt. Vi har inte alla svar. Vi vill resa frågor och vi vill få upp diskussionen på dagordningen. Idag lanserar vi en skrift. Vi har ett fullsatt seminarium med en jättebra panel och bra publik. Vi fick in en artikel på Brännpunkt i morse. Och det är inte så tokigt minne att vakna upp och stå bredvid dig i Svenska Dagbladet. Och tillsammans så landar vi någonstans på 11 på den 10-gradiga skalan. Det känns jättebra att ha boklansering, att ha er här, att ha panelen här och ha en debattartikel i Svenskan. Låt oss vila lite i den positiva känslan och bara ställa snälla frågor här till panelen. Först ut, Emine, är vår rapportförfattare. Emine Kartipolo, som vi började titta i vårt nätverk, vilka kan de här frågorna? Vi kunde väldigt lite själva. Emine kom i vår väg. Du är utbildad journalist och statsvetare från Turkiet. Du har en master i miljökommunikation från SLU Uppsala. Och Turkiet och Sverige har, eller Turkiet och EU ska jag säga, har ju speciella relationer vad gäller flyktingfrågan. Du har båda perspektiven. Har det påverkat dig när du har jobbat med det, rapporten? Hej, välkomna. Om jag förstår din fråga rätt. Ja, jag vet faktiskt, min svenska är inte så bra. Jag bor i Sverige sedan 2012, men det är inte tillräckligt bra att prata om så viktiga ämnen också. Jag skulle vilja prata på engelska. Det går utmärkt. We have experienced climate refugee influx to Europe, as you know. I also experienced that situation in Turkey. I try to follow. The situation is really desperate. It's not only for the people who lives in another country, but also the people, society hosting those refugees, because I know that it's not easy to live in a different country habitat. I don't know, most important thing that affected me when I write the report, I perceive the life differently since I worked at United Nations in Geneva. As you know, most of the humanitarian agencies are based in Geneva. Human Rights Commissioner, UNHCR, OCHA, Catastrophe Organization, WHO, etc. So when I was there, we wrote all the time very bad things, catastrophes, conflicts, trafficking. I mean, situation is really bad. And now we have another challenge that will be a big problem, it seems. So I wrote this report with my heart and soul. And I mean, I hope it can
affect something and we can change little something. Ja, väldigt få här inne har läst rapporten. Det är din tur nu att presentera innehållet. Hur hänger klimat- och migrationsfrågor ihop? Hur stora är problemen? Ja. Ta den. Okay, yeah, den. I would like to thank first Forrest, the report's publisher and co-authors, Marcus, Adam, reviewers, and everyone who contributed to the report. The report has those headings. I will explain them very briefly because we don't have time, and I will let Adam Ruben to explain definitional issue and international frameworks. In fact, climate refugees is on the agenda of researchers since 70s. And in 1990, International Panel for Climate Change included the climate migration problem in its first report. But since that time, there is no exact definition of climate refugees. There are some terms that are used interchangeably. But as of today, there is no definition, and there is no that's why it's not included in the international law, and there is no climate refugees, in fact, which endorsed by United Nations. Climate change, as you know, is affecting life and people's settlements negatively. I would like to give some numbers, which seems very desperate. Over the past 30 years, 1.6 billion people displaced due to droughts, and also 718 million people displaced due to storms. And since 2008, every year, 26.4 million people have been displaced. There are some other numbers also, but here, what important, most important is that, in fact, the catastrophes which affects people's life is mostly climate change effects, other than geophysical events, for example, earthquakes, volcanoes, and that kind of things. During the 7 years, total 184.6 million people displaced due to catastrophes, and this is the 86% of the total. Now, it is commonly accepted that 200 million people will be a refugee, not internally displaced people. They will cross borders to survive, to have a new life. I have already explained this figure. Most of the displacement is due to extreme weather events. Especially South Asia and East Asia is expected to be affected very bad with climate change in the future. Now, they have been experiencing terrible situations. India, for example, in 2000,
2015, 3.7 million people displaced due to floods and storms. Those numbers, Nepal, Myanmar, South Africa, Japan, China, that's huge numbers when we look at the situation, I mean displacement situation. As you will see there, conflict and violence led 8.6 million people to leave their countries, but on the other displaced, excuse me, not the country, disasters 19.2. So, and the other affected areas here you see. There are different triggers of climate migration. Rapid onset climate events that are extreme hydrometeorological events, floods, hurricanes that kind of triggers, and slow onset climate events, droughts, water salinization and degradation, loss of biodiversity, etc. It is very difficult to differentiate, especially the triggers of migration in rapid, slow onset climate events. So, in fact, one of the obstacles now, which makes the process to find a solution for climate refugee issue, it is not possible to define, at least it is said so that it's not easy to find the reason of displacement, because it's a multi-casual. Sea level rise, another trigger. It's a combination of rapid and slow onset climate change. We can say that most dramatic situation is, sea level rise is the most dramatic one, because some islands, low-lying islands, will disappear in the future. Now, some countries bought land, for example, Kiribati from Fiji, to move in the future. It's expected that within this century, sea level will rise 1 meter. Competition and conflict over natural resources. This is another important migration trigger. I will not go into detail because we wrote two cases, Syria and Sudan. As you know, Syria experienced very drought season between 2007 and 2010. Some scientists argue that this conflict in Syria was because of the heavy drought, because of the loss of production, agricultural production. I'm very slow, so I have to go a bit fast. Yeah, you can see that in the book if you read. And another threat is food security. Because of drought and water scarcity, the crop yield will decrease. It's already decreased 6% since 70s. That means even if the Paris Agreement target can be reached, it will be
40% loss in Africa in terms of crop yield. But there are some countries you will see here blue, they will get benefit from the climate change and warming, global warming. Sweden is one of them on some products. Water also is another conflict triggers. Its situation is really bad. Now 70% of the world's major rivers no longer reach to the sea. You know, most probably that water is a problem for years and years we have been talking about. There are some international treaties or agreements that arrange or try to find a solution for climate refugees, but Adam Ruben will explain that. So, yeah. Thank you. Och det är mina. Det var din slutsignal. Ja, ursäkta. 2 sekunder. Och vi kommer att avbryta även dig, Adam, om du går över tiden. Ganska deprimerande budskap. Stora förändringar. Höga risker. Ja. Adam. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket, Mine. Adam Ruben, välkommen upp. Adam är också en av rapportförfattarna här. Adam är juristutbildad vid University of the West of England och har en Master of Research vid universitetet i Bristol. Och Adam kommer nu att beskriva de delar i rapporten som har att göra med definitioner av begreppen och nuvarande regelverk. Ja, så på 10 minuter ska jag försöka sammanfatta en debatt som har pågått då sedan 1985. Så det går snabbt. Men det här är då den mest citerade definitionen av klimatflyktingar. Och den delar upp grupperna i tre. Den första då, de temporärt fördrivna, som återvänder när miljöskadan är över. Så det handlar främst om att skydda sig från katastrofer. Den andra gruppen är de som permanent behöver förflytta sig och bosätta sig på ett annat, i ett nytt hem. Och sen den tredje gruppen, det är de migranter som söker en bättre livskvalitet. Klimatflyktingar är inte erkända i internationell rätt och det är därför viktigt att även särskilja mellan då internflyktingar och de som korsar en internationell gräns. I internationell rätt så finns det 2 konventioner som behandlar de som korsar en internationell gräns. Och det är å ena sidan FNs konvention om migrantarbetares rättigheter och, på andra sidan flyktingkonventionen. Man kan enkelt sammanfatta de här 2 mellan tvång och val. En flykting är den som är på grund av fruktan för förföljelse lämnar sitt hemland, medan en migrant gör det självmant och beslutet är utan extern press. Den särskilda rapportören för mänskliga rättigheter noterade därför i en rapport till generalförsamlingen, till FNs generalförsamling, att denna skillnad innebär att klimatflyktingar hamnar utanför internationell rätt. UNHCR har även varnat mot att använda just termen flykting eftersom att det hamnar utanför flyktingkonventionen. Och flyktingkonventionen ger inte utrymme till miljö. Det finns en forskare som menar att mottagarländer av flyktingar gärna vill använda just termen flykting för att det hamnar utanför deras juridiska skyldigheter att bereda skydd till dem på flykt. Konsekvensen av detta har internationella organisationer för migration sammanfattat med att ett kollektivt och ganska framgångsrikt försök att ignorera problemets omfattning, och både bokstavligen och bildligen så saknar klimatflyktingar ett hem i det internationella samfundet. Det finns dock vissa åtgärder som har vidtagits av det internationella samfundet. Detta skydd är enligt Roger Setter vid Oxford University inte tillräckligt, och det internationella samfundet har inte hunnit med i utvecklingen av nya migrationsmönster. Så ser man till FNs klimatkonvention så fördes ett ganska ordentligt kampanjarbete inför klimattoppmötet i Köpenhamn 2009 av såväl utsatta stater som organisationer. Men klimatflyktingar lyser med sin frånvaro i Köpenhamn och i de flesta av
avtalen, förutom då 2010, 2012 och i Parisavtalet 2015. Parisavtalet är ju framförallt då ett tekniskt dokument för att bemöta klimatförändringar, och på det sättet kan man minska behovet för folk att lämna sina hemländer på grund av klimatförändringens konsekvenser. Så UNHCR menar att Parisavtalet ger ingångsvärden för att ta itu med miljörelaterade orsaker till tvångsförflyttningar. Men referenserna till klimatflyktingar i Parisavtalet blev vaga, och det handlar ju framförallt då om att slutsatsen man kan dra av det är att det saknas en politisk vilja, för Parisavtalet kom till i november 2015 samtidigt som det pågick då en flyktingkris till Europa. Det finns en del andra processer som pågår på det internationella planet, och ett av dem är då Nansen-initiativet som 2015 samlade över 100 länder i sin skyddsagenda för att öka förberedelsen, solidariteten och samarbetet mellan stater, regionala organisationer och det internationella samfundet för att förebygga, undvika och bemöta katastrofförflyttningar och dess orsaker. Nansen-initiativet har nu övergått till Platform for Disaster Displacement, och som hade uppgift att införliva just Nansen-initiativets slutsatser. Studien Migration, Environment and Climate Change av IOM presenterade sin slutsats rätt nyligen och uppmärksammar i den behovet av en planerad förflyttning som ett viktigt verktyg för att skydda utsatta grupper. De lyfter också fram att det krävs en hållbarhetstänk i det, så att de grupper som förflyttas inte riskerar ny skada i sitt förflyttade område. Det finns även riktlinjer som antagits av FNs generalförsamling och även resolution av FNs råd för mänskliga rättigheter som skapar en länk just mellan klimatförändringen, migration och mänskliga rättigheter. Och det är viktigt att komma ihåg att folk på flykt, de är skyddade av mänskliga rättigheter, även om det är svårt att tvinga fram en användning av just FNs resolutioner och riktlinjer. För de är inte bindande på stater på det sättet att de kan införlivas med tvång. UNHCR sökte 2011 ett utökat mandat för att kunna hantera just klimatförändringen, men fick ett ganska klart nej från sina medlemsstater på grund av att de inte klarar det. Frågan väcktes eftersom att de inte klarar sitt nuvarande mandat. Hur ska de då kunna klara ett utökat mandat? Så UNHCR är på det sättet försiktig med att isolera klimatförändringen som den enda orsaken till migration. Nina Hall ger exemplet från en svältkatastrof i Somalia och många drevs på flykt till Kenya. Genom att säga att svälten var en social orsak på grund av inbördeskriget så hamnar de då under UNHCRs mandat. UNHCR verkar även i områden som är så kallade hotspots för klimatförändringar. Och där bor ungefär 60 miljoner människor som är personer av intresse för UNHCR. Och dessa människor som redan är på flykt riskerar då ytterligare flykt, och därmed har UNHCR ett utökat mandat. Och då om vi fokuserar på Europeiska unionen så kan man inledningsvis då påpeka att klimatflyktingar inte är juridiskt erkända, och man kan inte tolka nuvarande europeisk lagstiftning för att ge skydd till klimatflyktingar. Klimatförändringen nämns som en grundorsak till migration med en uppmaning att förebygga och förmildra hotet i European Agenda for Migration. Liknande uppmanar Global Approach to Migration and Mobility att man ska ta itu med miljöpåverkad migration även genom anpassning till de negativa effekterna av klimatförändringen. Dessa två regelverk har dock en avsaknad av just klimatflyktingar, men det finns en viss vägledning i andra europeiska instrument. Till exempel så skulle man kunna tillämpa massflyktsdirektivet. Det krävs då en massiv tillströmning till EU, och det är en öppen tolkning vilket man kan läsa in klimatflyktingar i. Ett sådant beslut är dock svårt. Det krävs att Europeiska rådet tillsammans kommer överens om att tillämpa massflyktsdirektivet, och det kommer också ha en svår problematik i tillämpningen. Det finns dock andra sätt att hantera klimatflyktingar. Till exempel
Så the next step for a sustainable European future ska infliva FNs hållbarhetsmål. Och migration nämns i mål nummer 10 för att minska ojämlikheter och inom och mellan länder som ett sätt att minska behov till migration. Och att med solidaritet och delat ansvar bygga en dialog. Till exempel i den gemensamma EU-Afrika-strategin för 2014-2017 så talar man om behovet av att samarbeta med tredje länder i frågan om internationellt skydd och asyl. Samt för att främja respekten för migranters mänskliga rättigheter. Europaparlamentet presenterade 2011 en rapport som påpekar vikten av att introducera bestämmelser i EUs asyllagstiftning, och de menar att det är möjligt att göra det inom ramen för Lissabonfördragets befogenheter. Europeiska kommissionen har däremot i ett staff working paper skrivit att klimatflyktingar inte kommer vara ett problem för EU eftersom migrationen är främst intern eller i närområdet. Samtidigt sa Jean-Claude Juncker, EU-kommissionens president, inför klimattoppmötet i Paris att om inte EU börjar vidta åtgärder så kommer det bli ett problem för EU. Men åtgärderna saknas. Och jag lämnar över där. Toppen. Tack så mycket, Adam. Tack själv. Ja, det var hela beskrivningen av boken då. Nu ska vi få några reaktioner på den. Och det är dags att välkomna vår nästa gäst, Erika Bauer, Associate Climate Change Officer vid UNHCR i Genève. Och hon är inte bara i Genève, utan hon är med oss på länk. Så nu hoppas vi också att tekniken är med oss här. Och medan vi undersöker om tekniken är med oss så kan jag fortsätta att prata. Hi Erika. Are you with us? Do you hear me? Hello. Hi. I am. Do you hear me? You're on the screen. Everybody can see you now. Welcome to Stockholm and this seminar today on climate refugees. I just introduced you in Swedish, Erika. I told everybody that you are Associate Climate Change Officer at the UNHCR in Geneva. And not only that, I also know that you, your previous job was at the Nansen Initiative. Yeah. Mm? And so you have read the report on climate refugees that we are discussing here today. And I know that this title is controversial, and that you will elaborate a little bit upon that, why it's controversial, and so on. Also what is currently going on in the UNHCR and in the UN context on this topic. But if you would like to start by sharing perhaps with us a little bit about what your current work responsibilities are, what do you do as a climate change officer? That would be really helpful. So please, Erika, the floor is yours. And do you want me to start your presentation? Do I do no, that? No, I present it from you the end. Okay, I don't do anything. Excellent. All right. Thank you all, and thank you to Forrest for the invitation to speak here today. So as I'm sure you've heard from previous speakers, climate change-related disasters are a current reality. We only need to turn on the television to see hurricanes, droughts. Climate change increases the intensity and the frequency of these events. And at UNHCR, we distinguish between sudden onset hazards, such as storms, floods, wildfires, and also slow onset hazards, such as droughts, sea level rise, coastal erosion. But climate change also plays a role in exacerbating the potential for conflict. It's something that we would call a threat. And this may, by extension, lead to displacement. And climate change also reduces the possibilities for persons who are already displaced to find durable solutions and to return home. An average of 21.5 million people are displaced each year by sudden onset hazards. That's approximately one person per second. But behind these numbers, these statistics, are very human stories. These are women, these are children who are forced to flee their homes. And every displaced person has unique protection needs and concerns.
And this is the starting place for my presentation today, and indeed also for UNHCR's work on this issue more broadly. It's this protection perspective. So in response to your question, what is UNHCR's role, and what do I do, and what does this institution do on this issue? So our strategic directions from 2017 through 2021 include two primary roles. First, there is response. When states call on UNHCR to assist, and when there is an interagency presence on the ground. And in this situation, again, our focus is protection leadership. And then second, we work with states to develop law and policy, both to minimize and avert the risk of disaster displacement, and also to ensure that those who are displaced have protection. So, as I'm sure previous speakers already recognize, the majority of displacement is not across borders, it's internal, that's linked to climate change. You can see in the slide earlier this year in 2017, the drought response in Somalia. Internally displaced persons are protected by the 1998 Guiding Principles on Internal Displacement, as well as regional conventions, which is the Kampala Convention. And these conventions actually specify drought and disaster-related IDPs as well as conflict. States have the primary responsibility to provide protection in these situations. The real gap is not in international law, it's in implementation. The international community is often called upon to support in disaster IDP situations. There's something called the interagency approach, where UNHCR leads the global protection cluster and also supports the shelter and camp coordination and management. So for example, after Typhoon Haiyan in 2014 in the Philippines, UNHCR led the protection response on the ground at the request of the government. Another thing that UNHCR does in these contexts is support training and capacity building, equip governments with the capacity to respond into this type of protection and internal displacement. So now turning to the question that I believe is links to the title of the report that you're discussing today, climate refugees. And I feel compelled to comment on the use of this term because, as was already mentioned, it is problematic from UNHCR's view. And there are a couple of reasons why climate refugee isn't the term that we would use. First, as I mentioned, most displacement linked to disasters is internal and not across borders. And second, the term refugee means something very, very specific in international law. It's a person who is has a well-founded fear of persecution on the basis of one of five nexus grounds. So this is race, religion, nationality, membership in a particular social group, or political opinion. Ordinarily, people who are fleeing in the context of disasters and climate change wouldn't fall into this category to any of those five situations. However, this definition does apply in certain contexts. Erica, sorry. Yes? Do you have a headset? Yes. Could you try and put it on? And because the sound is not perfect here. And okay. I think it might be a little bit better. How does that work? Is that better? I think it's better. Let's do it. Okay. All right. So as I mentioned, there are situations where the refugee status does apply in relation to climate change disasters. So for example, in the Somalia context, when there's a mixture of conflict and famine and drought, all at the same time, again, this is a threat multiplier, climate change is a threat multiplier here, then there is, as evidenced in this legal considerations document that we issued earlier this year, situations where the 1951 Refugee Convention definition will apply. So also, for example, if there's denial of assistance after a disaster to a particular minority group, then they actually could be experiencing persecution akin to one of those five grounds that I mentioned earlier. And finally, there are regional instruments, such as the OAU Convention and also the Cartagena Declaration. OAU is for Africa and Cartagena is for the Americas,
where the definition for who is a refugee includes this clause of persons fleeing events seriously disturbing the public order. And there are situations where disasters, for example, the earthquake in Haiti in 2010 or the drought in Somalia in 2017, have met that qualification of events seriously disturbing the public order. So again, there are situations where conflict and climate change are overlapping, and climate change makes matters worse. It's not the primary reason why people are displaced. It's not the primary reason why people receive refugee status, but it exacerbates other situations of conflict, of famine, and it means that people really have no choice and they can't return, and they do receive refugee status, for example, in this context. However, as I know that you've probably already discussed this morning in the context of the report, gaps in international protection remain, and the majority of persons fleeing across borders because of climate and disasters are not eligible for refugee status. So to address this gap, legal protection gap, UNHCR back in 2011 held an expert roundtable to identify these gaps and responses. And this, in a combination with other things, led to the Nansen Conference, which was held in Oslo, Norway in 2011. And together, that laid the groundwork for, in 2012, the launch of the Nansen Initiative, which was led by Switzerland and Norway, launched at an executive committee side event of the UNHCR. So the Nansen Initiative is a state-led process that took place from 2012 to 2015. And they went to the five regions of the world where cross-border disaster displacement was already happening. This included the Horn of Africa, the Pacific, Central America, Southeast Asia, and South Asia. And there was a bottom-up process of these regional consultations that led to a consolidated knowledge base and a global dialogue. And ultimately, 2015 culminated in the endorsement of the Protection Agenda for cross-border disaster displaced persons. This was endorsed by 109 governments here in Geneva, and is really the document that guides work of the international community, including UNHCR and IOM, on these issues. So again, this protection agenda includes sections that focus on how to manage displacement risks in the country of origin. This is climate change adaptation, disaster risk reduction, protection of internally displaced persons, because the more internal people are protected internally, the less likely they are to cross borders. But then this protection agenda also spells out what is required when people do cross an international border. What rights do they have to be admitted and to stay? Do they have access to healthcare, to education? What are the potential for durable solutions? This protection agenda is a toolbox that the international community, that governments and UN agencies and civil society can draw upon to enhance protection for cross-border disaster displacement. So again, this is a document. It's a publication from 2015. Could it very easily have sat upon a shelf and not been used by people in practice? However, in 2016, the government of Germany launched the Platform on Disaster Displacement, which is the follow-up to the Nansen Initiative. And this is the primary entity that is now addressing this cross-border question. So UNHCR is a core part of the coordination unit of this platform, but we also are involved in the advisory committee. And the advisory committee of the platform is an opportunity for civil society actors as well as academics to contribute to this discourse. And in fact, if any of the colleagues who are in the room here in Stockholm are interested in learning more about the advisory committee of the platform, this is something we can follow up with bilaterally by email. But the platform itself, as I mentioned, is led by the government of Germany, and its direction is guided by the steering group of states. So Bangladesh is the vice chair, but this steering group is also comprised of other governments who are paying very active attention to this issue. And it is first and foremost a government-led initiative. So
And you'll notice here that we're using the term disaster displacement, which is not the term climate refugee. And this is what the international community, including UNHCR, but also governments, have agreed upon as the appropriate language. We're past the debate about terminology, and this is really, in my view, the way forward. Disasters, because the international gap exists far beyond just climate change-related hazards, extreme weather events and slow-onset effects, but also to people who are fleeing earthquakes and volcanoes. And this broader formulation addresses their needs as well. And we use the term displacement rather than refugee for the reasons that I mentioned earlier, because most of the displacement is internal, and also because the refugee status is not always applicable. And in fact, using the term refugee in some ways undermines protection for people who are eligible for this status, which is not something UNHCR practices. So what does this protection agenda entail, and what does this look like on the ground? Well, this is a very complex document, and I'm not going to go through every tool that's in this toolbox. But one tool that UNHCR is working on in particular is temporary protection and humanitarian visas. So, for example, when the earthquake struck Haiti in 2010, the government of Brazil, the government of Panama, regional countries in the area offered protection with a humanitarian visa to people who had fled across borders and were seeking assistance. So these temporary stay arrangements, mechanisms, are something that UNHCR provides guidance on at the international level. These guidelines that I have on the screen here are an example thereof. However, to date, they're used in a very ad hoc and unsystematic manner. There's no streamlined, coherent response across countries, and it's very regionally and contextually specific. So part of the work that UNHCR is doing now is to try to harmonize the use of these temporary protection stay arrangements and ensure that governments across the globe really are recognizing that these are an instrument that can be used in these contexts. However, there's a challenge with the term temporary. People who flee across borders because of climate change and disasters, especially the slow onset disasters like sea level rise and drought, aren't able to return. This fundamentally changes the when your land is submerged by sea level rise, the whole construct of a durable solution like return isn't applicable in the same way. And I think the international community really needs to think critically about how we are approaching these approaches. And I think temporary protection is a step in the right direction. There is clearly more that needs to be done. And lastly, a lot of the work that UNHCR does on this issue is around policy coherence with global processes. So I've just talked a lot about regional protection under conventions like the OAU and Cartagena, international protection when applicable under the 1951 Refugee Convention, and then these other mechanisms for protection such as temporary protection and stay arrangements and humanitarian visas. But a lot of what we do involves advocacy in these other processes to make sure that what they are doing on climate change, on disaster risk reduction, on the SDGs, is also truly meeting the needs of people who are displaced internally and across borders because of climate change disasters. So the Paris Agreement, for example, created a task force on displacement that's tasked to develop recommendations for integrated approaches to avert, minimize, and address displacement in the context of climate change. UNHCR is a part of this task force, and we're working to ensure that the recommendations that come out of this task force move the international community and discussion in the right direction. Another international policy process that's very much related is the Sendai Framework on Disaster Risk Reduction. This is the follow-up to the Hyogo Framework. And right now, we're working on a words into action guide to help implement the Sendai framework at a national level and ensure that disaster displacement is integrated into national disaster risk reduction strategies, etc. And then finally, the global compacts are clearly an important forum for this discussion as well. This is the Global Compact on Refugees,
and the Global Compact on Safe, Orderly, and Regular Migration that were called for in the New York Declaration of 2016. UNHCR believes both global compacts should address climate change and disaster displacement dimensions, and this is an ongoing process that we are undertaking here in Geneva and across the world with government negotiations. So again, this was a, tried to keep to 8 minutes, a brief overview of the work that we're doing on these issues. However, for additional information, you can see our quick guide, which is available on our website. We also have a global overview and some key concepts documents which might provide more information. But I hope this provided a useful insight into the work that we're doing, and happy to answer any questions if anyone in the audience would like to ask. Thank you. Thank you, Erika. I have a question to start out with. I was wondering, in one part of the book, of the report, is about the UNHCR mandate, and you talked a little bit about this, and as the conflict escalates, there might be climate issues in the bottom, but once the conflict escalates and it's in conflict, then it's definitely an issue for the UNHCR. Yeah. But beforehand, is there then a mandate problem, or is the mandate not the problem anymore? So there is certainly situations of internal displacement where UNHCR does have the prerogative to engage, as I mentioned. For cross-border contexts that are not linked to conflict, as you mentioned, there are some situations where it's not appropriate for UNHCR to be involved, but there are really national government responses, such as the temporary protection and stay arrangements that are applicable in these contexts. And UNHCR provides guidance and support to those governments in those settings. Is there still plenty of gaps? Yes, you've hit the nail on the head. But UNHCR does engage in the ways that I've described. So you work around those gaps right now? It depends on the context. Mm. It's very contextually specific. Okay. So, and I was also wondering, I mean, you told us about different processes that are now up and running. Are you in general positive in the way this is going? I mean, is there... Are we going in the right direction, so to say? 5 years ago. Mm-hmm. Yes, I think now this topic of climate and disaster displacement is anchored in the Paris Agreement. It's anchored in the Sendai framework. There are steps in the right direction. I think there's so much international attention to this issue. Momentum is growing, and that makes me optimistic. Is there enough? No. Are resources clearly an issue? We have limited budgets, we have limited mandates, and as you've already mentioned, there are still gaps completely. Mm-hmm. So don't get the impression that everything is well under control. I think there is still room for improvement, of course, but we are making progress, and I personally am optimistic compared to 5 years ago. Great, thank you. I will ask the rest of the participants here today if they have any questions. Great. Yeah. We have a question here from State Secretary Ulrika Moder. I think your microphone is on. You can't really see her, but you can hear her. Thank you very much. I was curious about how you're Sorry. Sorry, I missed the last thing that you said. Could you repeat that? So I was wondering how your... Is it on now? Yes, it's on. Your advocacy efforts on the ongoing process in the following up of the compacts on migration and refugees. Yes. So at the moment, the Global Compact on both refugees and safe, orderly, and regular migration, we believe should address the climate change and disaster displacement issues. And again, ultimately, these are documents that are negotiated by states, so it's not our role to dictate what should and should not be in there. However, we believe that this
the rollout of the comprehensive refugee response framework, for example, in Somalia, really has the opportunity to address the drought dimensions and to truly comprehensively recognize what refugees and host communities and host countries need in the aftermath of disasters. It's clear that the refugee response framework can play a role there. So this includes measures to enhance resilience of host communities and refugees, disaster risk reduction and climate change adaptation, and then also, to the extent possible, to look at this question of durable solutions and return. And this is something that we're working on in an ongoing way, and I can't say definitively what will be included, but these are the types of questions we're asking. Okay, thank you very much. So, Erica, thank you very much for your time today. And if there are any questions or somebody wants to get in contact with you, we will happily provide the contact. And so thank you very much for your time, and we'll talk to you another time. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Have a good afternoon. Bye. Ja, då ska vi gå vidare i programmet, och nu har vi fått UNHCRs bild av det hela, och vi höll på att säga att vi flyttar oss neråt i hierarkin. Men nu ska vi få lyssna på Katarina Areskog, som är chef för EU-kommissionens representation i Sverige. Och Katarina ska berätta lite om hur EU ser på denna fråga och vad som händer helt enkelt. Ska vi se om micken är med oss. Ja, absolut. Vi kör. Ja. Varsågod, Katarina. Tack så mycket, och tack för inbjudan att vara med. Jag tänkte jag ska ge en liten överblick över hur EU har hanterat de här frågeställningarna hittills. Och då kan man konstatera att de är uppe på allra högsta nivå. Redan 2015 i sitt årliga linjetalet, så sa Juncker just att, och det var inför Parisavtalets antagande, att det här är något som vi måste ta på största allvar, och varnade för inflöde av klimatflyktingar om inte Parisavtalet, man inte kunde fatta beslut om Parisavtalet. Och förste vice ordförande Timmermans sa här i våras också att vi lever, och med tanke på klimatförändringarna, att vi lever i en tidsålder av konsekvenser, och pekade på alla de extrema väderförhållanden som finns över hela världen. Och definierade klimatförändringarna som en hotmultiplikator som leder till bräckliga stater, ökat våld, konflikter, naturkatastrofer, och också då till intern omplacering av människor. Och som ett exempel kan man se på de flyktingströmmar som kommer från Syrien, en utbredd torka 2011, som är en viktig del av den konflikt som vi sen har sett under 6 år i detta land, med många både interna och externa flyktingar. Vi har likartade siffror som presenterades här inledningsvis, runt 22 miljoner per år som omplaceras, förflyttas på grund av klimat- eller väderrelaterade orsaker. Och det är faktiskt 62 000 människor per dag om man bryter ner detta. Vad gör då EU åt detta? Ja, framförallt så var vi ju också, speciellt om man ser ljuset av USAs minskande roll på detta område och utträde och Parisavtalet som president Trump har annonserat, så är det väldigt viktigt att EU fortsatt med detsamma. När Trump annonserade detta så sa vår klimatkommissionär Kanieta att EU står fast och vi måste implementera Parisavtalet. Och här var, som Isabella Lövin sa, om inte EU hade haft en ledande roll inför Parisavtalet, så hade det förmodligen inte blivit något avtal. Så Parisavtalet är väldigt viktigt för EU. EU är också ledande i Agenda 2030. Och de här målen vad gäller klimatförändringar och klimatförändringsbekämpande har vi också lagt in i vår globala utrikespolitiska strategi. Och där försöker vi se på sambanden mellan klimat, mellan migration och mellan säkerhet, och binda samman våra
utvecklingsinsatser med de här målsättningarna. Och det är viktigt, för det är faktiskt så att EU och dess medlemsländer står för 60% av världens bistånd, så är den största biståndsgivaren. Och faktiskt också gör de största insatserna vad gäller att hjälpa utvecklingsländer att möta klimatförändringar. Och vi har någonting som kallas Consensus on Development, som är ett ramverk då både för EU-kommissionens och medlemsländernas utvecklingsstrategier. Och hur övergripande för detta är fattigdomsbekämpning, men ledstjärnor är också i den senaste ramverket Agenda 2030 och Parisavtalet. Jag ska också säga att internt naturligtvis inom EU, även om detta kanske inte är lika avgörande som vad USA och Kina gör, men vi står någonstans för 10% av de globala utsläppen. Men EU har då internt de ambitiösaste klimatmålen, säger att vi till 2030 ska reducera våra utsläpp med 40%, och det är så att säga rättsligt bindande, och det är mest ambitiöst inom Parisavtalet. Och så har vi mål för förnybar energi 27% och energieffektivitet 27% också till 2030. Så vi försöker också göra vår hemläxa vad gäller klimatet internt i EU. Men jag vill också nämna lite av de senaste som EU-kommissionen under Jean-Claude Juncker initiativ som har tagits. Vi har något som kallas EU's Global Climate Change Alliance, och det har vi haft ända sedan 2007. Men det har nu utökats, och det är en dialog med utvecklingsländer och små önationer där vi tillsammans med dem hjälper dem att utarbeta nationella strategier för att kunna förbereda sig på effekterna av klimatförändringarna. Och där har vi nu både tekniskt men också finansiellt bistånd på 330 miljoner euro 2014 till 2020 som ska bara gå till det här. Det finns också migrationspartnerskap där man ser på förutsättningarna generellt ekonomiskt, socialt och miljömässigt för att skapa bättre förutsättningar för ett antal länder. Och här är de första länderna är Nigeria, Niger, Mali, Senegal och Etiopien, där man gör i partnerskap med landet utvecklingsstrategier. Vi har en trust fund för Afrika som kommissionen tog initiativ till, där medlemsländerna har tagit lika pigga på att lägga in pengar. Men det går från våra utvecklingspengar, största delen går dit. 3 miljarder euro finns i denna fond. Och vi har också tillsatt en investeringsplan liknande den vi har internt inom EU, där man genom garantier från EU-kommissionens budget och EIB, den europeiska investeringsbanken, ska garantera privata investeringar för att förbättra livsförhållandena i Afrika. Och här är väldigt stora summor också som man hoppas till 2020 ska kunna komma till stånd. Och sen har vi naturligtvis ECHO, vårt katastrofbistånd, där vi också vid naturkatastrofer är med hela tiden och bidrar. Vad gäller mer de juridiska frågorna som vi har varit inne på, så ger vi vårt fulla stöd till UNHCR och ser också på den här problematiken att vi måste utveckla definitionerna. Men som tror jag Adam var inne på tidigare, så finns ju redan idag det här massflyktsdirektivet som har en bredare, inte så uteslutande definition som Genèvekonventionen och andra har idag, där man också vid stora inflöden har en möjlighet, även om det medlemsländerna måste komma överens som vanligt så att säga, för att man ska få till en bra beslut. Men det finns ändå en möjlighet att ta emot då vid en extrem situation även flyktingar och stora inflöden som har sin grund i just extrema väderförhållanden. Jag tror jag slutar där. Tack! Några frågor bara. De åtgärder som du nämner som EU gör ligger ju främst på klimatområdet och preventiva åtgärder för att helt enkelt förebygga att migration ens ska behöva bli en så stor konsekvens, antar jag.
Och lagstiftningsmässigt på EU-nivå så nämner du massflyktsdirektivet. Om jag då får vara lite provocerande och säga det kommer ju aldrig att nyttjas förrän vi faktiskt står i den situationen att 2050 och vi har ett antal flyktingar som kommer på grund av det här då, stort antal. Ja, det stämmer. Så att det är ju inte ett proaktivt sätt att hantera situationen. Dessutom vet vi ju, som du också nämner, att för att det ska överhuvudtaget komma i fråga så kommer det att behöva fattas ett antal beslut som kommer att förutsätta att man är överens. Så att det är liksom... Jag måste säga att jag tror inte att det är ett verktyg som man ska sitta... Eller, ja, det är min personliga uppfattning är att man ska nog inte sitta och vänta på att massflyktsdirektivet ska tillämpas för de här personerna. Det beror väl på situationen, hur akut den är. Absolut. Mm. Men för om vi då backar tillbaka eller tittar på men vad händer på migrationsområdet i EU, så vet vi ju alla att... förhandlingarna inte går så fantastiskt bra vad det gäller det regelverk som är på väg fram. Och att då lägga till en sån här fråga som inte alls finns med i nuvarande paket, antar jag inte är en framkomlig väg. Jag tror det paket som nu, det här asylpaketet, där man gör om ett antal direktiv till förordningar så att man ska få en mer likartad tillämpning i medlemsländerna. Där tror jag att man kan nå framsteg under hösten. Det är i alla fall vad jag hör som det är just nu i parlamentet. Mm. Men det har ju fokus som sagt på den interna situationen. Mm. Hur vi ska omfördela och vad ska vi ha för standard och så vidare i medlemsländerna. Mm. Vad gäller mer definitionen, och den tar liksom sin botten i de internationella definitioner som redan finns. Genèvekonventionen och subsidiärt skydd och så vidare. Där tror jag liksom att EU måste jobba på den internationella... Jag tror inte vi kan hitta på våra egna definitioner, utan där tror jag, och det gör vi också i alla fall från EU-kommissionens sida, stödjer UNHCRs arbete. Mm. För där måste vi... Det här är ju globala frågor som egentligen inte... Där vi inte har så stora problem inom EU, utan det är andra länder, så vi måste ha globalt internationella definitioner. Ja. Men, när de internationella definitionerna har kommit lite längre på väg... Mm. Så kanske man får ställa frågan eller pusha EU lite grann att jobba vidare och inte förlita sig bara på massflyktsdirektivet. Nej, precis. Och det här är ju verkligen en process, för att innan migrationssituationen 2015 så var det här nästan nationell kompetens, kan man säga. För att vad vi hade var miniminivåer inom EU. Så det är ett väldigt stort steg för medlemsländerna som är vana att suveränt hantera flyktingrelaterade frågor att gemensamt inom EU enas om hur det ska se ut. Så jag tror man får ha lite tålamod och se det här som en process. Mm. Om vi kan komma överens internt om vårt asylpaket och sen så blir det här ett nästa steg. Ja. Lite tålamod, men inte för mycket. Nej, absolut inte. Bra! Nej, men då tackar vi dig, Katarina. Tack så mycket. Katarina som kom in på sin lediga dag för att medverka här idag. Verkligen. Stort tack. Ja. Då, hörni, börjar det bli dags för att välkomna upp vår panel. Vi ska ha ett panelsamtal här och jag vill välkomna upp Martin Hedberg som är meteorolog, chef på Vädercentralen och partner i Entropics Asset Management. Välkommen upp. Tack så mycket. Och vi tar resten av panelen på en gång, va? Rebecka Stern som är jurisdoktor, vad säger man? Lektor i folkrätt och docent vid Uppsala universitet. Och vi har även Ulrika Modell som är statssekreterare hos Isabella Lövin. Välkommen upp, du med. Vi börjar med dig Martin. Jag fick ögonen på dig i samband med en debattartikel du hade i Dagens Nyheter under sensommaren, där du kopplade ihop, du lyfte riskperspektivet i klimathotet. Den här bilden vi får från rapporten och UNHCR, CO så hög,
vi siktar mot temperaturhöjningar i ett intervall 1,5 till 2 grader. Det riskerar att leda till 1 meters vattennivåhöjningar. Vad säger dina kollegor? Vad säger den senaste klimatforskningen? För första vill jag säga att när det gäller havsnivåhöjningen så är den förmodligen en underestimering. Om man säger 1 meter, det kommer bli mycket mer. Vattennivån kommer inte sluta stiga år 2050 eller 2100. Den kommer fortsätta att stiga i åtminstone 2000 år till. Så vi håller nu på att accelerera den här. Just nu är det 3,5 mm per år och det låter inte jättemycket. Men den kommer att stiga med mer för år och det kommer att hålla på under mycket längre tid. Så frågan är liksom, det blir nästan en filosofisk fråga. Vad ska vi ta höjd för? Ska vi ta höjd för en havsnivåhöjning? Och det blir ett intervall då, för man kan inte veta exakt hur mycket. Men att det stiger vet man. Ska vi ta höjd för en situation 2050 eller 2100 eller 2150? Eller vad ska vi ta höjd för? Det är en sån sak. Så att man ska inte fokusera sig på den lägsta nivån av de här estimaten. Dessutom, nej, som utsläppen ser ut så kommer vi passera de här 2 graderna som vi vill hålla oss under. Och menar du att med en rimlig säkerhet kommer vi stiga över 2 grader och över 1 meter? Förhoppningsvis inte, men osäkerheten ligger inte i klimatmodellerna utan osäkerheten ligger i hur mycket mer växthusgaser kommer vi människor att släppa ut. Där vi liksom vetenskapen säger, det här är så, vi har en kolbudget, så här mycket kan vi släppa ut om vi vill hålla oss innanför. En rimlig chans att klara 2-gradersmålet så finns det liksom en begränsad mängd fossil kol som vi kan släppa ut. Och då betyder det att vi måste reducera med storleksordningen 5-10% per år. Men där är vi inte i närheten av, utan nu är vi jättenöjda med att vi har planat ut. Men har vi planat ut utsläppen, då har vi liksom 15-20 år på oss och sen är det totalt nej. Och de scenarierna ser man liksom inte i samhället att vi ska fullfölja. Så därför måste man nog ta höjd för verkligheten istället för bara ambitionen att begränsa oss till 1,5-2 grader. För det ser ut att bli mycket värre. Ja, vi minskar ju enligt budgeten nu utsläppen med 1% per just år. Just det, vi minskar utsläppen. Men det som är väsentligt när det gäller klimatförändringar, det är ju vad som finns i atmosfären. Så även om vi har planat ut utsläppen, då kanske man tror så här, vi planar ut utsläppen så planar klimatförändringarna ut. Men det gör de inte. När vi har halverat utsläppen, då blir det liksom lika mycket från ett år till ett annat kvar i atmosfären. Så det är först vid halverade utsläpp som lika mycket är kvar i atmosfären som det var förra året. Fram till dess, även om vi planerar ut våra utsläpp, så kommer det ticka upp i atmosfären. Ja. Tack, men lite deppig. Du ser ut som du grunnar mycket. Men du kanske inte hörde att jag ville vila i den här positiva känslan på 11 på den 10-gradiga skalan. Mitt jobb är inte att lyda mot moderatorn sådär pliktfullt i det sammanhanget. Ja, vi har några frågor till Rebecka förstås också. Nu har du ju hört dels vad rapportförfattarna säger om lagstiftningen och hur det ligger till och även UNHCR, hur de då jobbar sig runt det här. Vad skulle du säga? Delar du den här bilden om hur det ser ut idag? Du menar lagstiftningsmässigt, vad det finns för möjligheter. Mm. Jo, men det är ju så att, som också har uttryckts här, att människor som tvingas på flykt på grund av klimatrelaterade händelser. Jag har väldigt svårt för ordet klimatflyktingar, just de skäl som UNHCR lyfter fram. Att flyktingar är ju en juridisk definition som är ganska snäv. Det ställs upp vissa rekvisit, vissa kriterier för att man ska passa in i den definitionen. Men det finns ett glapp, både vilka som passar in i flyktingdefinitionen och också hur man resonerar idag kring de som kan komma i fråga för så kallade alternativa skyddsgrunder, som då inte är direkt kopplat till det som står i flyktingkonventionen utan till andra instrument. Mm. Men det där beror ju också på hur man tolkar de här instrumenten som finns. Mm. Så antingen kan man då finna nya vägar i att tolka existerande regler, som exempelvis att försöka vidga flyktingkonventionen eller vidga tolkningen av flyktingdefinitionen. Eller så kan man skriva nya. Men det krävs ju också en politisk vilja för att man ska vilja göra det. Och det kanske där det brister. Vad tror du att det är den mest framkomliga vägen? Jag tror, jag tror inte på att riva upp flyktingkonventionen och skriva en ny. Det tror jag sällan är en bra idé. Varför inte? Därför att jag tror att just nu så är det politiska klimatet för att kunna skriva en utökad definition inte särskilt gynnsamt, för att uttrycka det diplomatiskt. Jag tror inte heller, jag tror att det finns möjligheter att av samma skäl ska man väl säga, så tror jag att det är svårt att hitta en möjlighet att skriva nya
konventioner på det här området. För som vi har hört här så handlar det här om väldigt stora antal personer som sånt vad skulle kunna komma till fråga. Så för att vara pragmatisk så tror jag nog att en typ av innovativ tolkning av existerande regler, att det är det som gäller. Men om man också tittar då på att för vi har pratat om det är en annan typ av migration. Det är inte, idag har vi regelverk som träffar ren frivillig migration av på grund av arbete eller typ så, eller flykt på grund av konflikt då, eller förföljelse etc. Allvarliga kränkningar av mänskliga rättigheter. Exakt. Men kan det finnas behov av någon slags någon annan variant här? Finns det liksom, vad säger du? Finns det ett behov av liksom, ska vi liksom försöka knö in dem i de här? Alltså för så som jag ser det nu så är det, om vi väntar tills konflikten är tillräckligt illa och vi har torka, vi har allt möjligt och till slut behövs det bara en liten gnista och då blir det krig och då har vi ett regelverk som passar. Eller ska vi ha någonting som tar fasta på, behöver vi en ny kategori helt enkelt? Alltså en sak som ställer till det när det gäller att försöka använda existerande instrument som flyktingkonventionen eller då det som finns alternativt skyddsbehov, det är att vi söker en förövare mot vilken man kan få skydd. Och där har vi problemet när det gäller klimat. För vem är förövaren? Vem är det personen kan få skydd emot? Men det där beror ju också på hur man ser på exempelvis katastrofer. Och då vill jag pusha lite för en doktorand i Lund som heter Matthew Scott som kommer med en avhandling i vår förhoppningsvis som handlar just om klimatrelaterad migration och katastrofer och hur man ska förstå det här begreppet, liksom utvidga just definitionen. Om man ser exempelvis en katastrof som inte i första hand är en händelse utan som en process. Och det är processen i sig som gör att människor blir utsatta. Då kan man också lättare identifiera vilka grupper av människor som skulle vara särskilt utsatta i en sån situation. Och staten har ett ansvar att inte diskriminera människor i relation exempelvis till tillgång till skydd eller hjälp vid en katastrof. Om man har det typen av resonemang, och det är det som Matthew Scott lyfter fram, så skulle man kunna använda existerande instrument på ett lättare sätt. Ja. Men vi avvaktar hans uppsats. Får jag bara ett tillägg till detta? Därför det sades ju också inledningsvis, vilket är viktigt att påminna sig om, är ju att vi har ju också andra mänskliga rättigheter. Vi har en ESK-konvention om ekonomiska och sociala rättigheter. Så att det finns ju som också delvis överlappande skydd i förhållande till den här situationen. Och vad säger den? Ja, men den säger ju att man ska ta ett ansvar för alla människors grundläggande ekonomiska och sociala rättigheter. Och det relaterar ju mycket till det som också ska vara ett stöd och rättigheter för migranter eller för flyktingar. Och Ulrika, när du ändå har ordet, vad gör du? Eller annorlunda, Sverige har varit drivande när det gäller loss and damage, alltså problem som vi kommer drabbas av i klimatfrågorna, bland annat i FN-sammanhang. Hur jobbar regeringen preventivt med att förbereda sig eller minska de här effekterna eller klimatorsakad migration? Du sa ju inledningsvis att det är mycket stuprör, men vi har ju enat två viktiga frågor i en portfölj hos Isabella Lövin. Det är min nästa fråga. Jaha, okej. Okay. Jag tar den nu ändå. Det vill säga ansvaret för klimat, som ju handlar om att vi måste få ner våra utsläpp. Det är ju otroligt kritiskt, det säger du, det ser vi här. Vi måste se nyktert på den här situationen. Men det handlar ju också om ansvaret för anpassning. Och då är ju klimatfinansiering en väldigt viktig del av det arbete som gjorts inom ramen för klimatförhandlingarna. Men det är ju också ett arbete som relaterar till den mycket bredare portföljen i det långsiktiga utvecklingssamarbetet. Och då har vi som regering i vårt omfattande utvecklingssamarbete prioriterat och lyft fram att vi måste bli mycket bättre på att jobba med konfliktperspektiv i utvecklingssamarbetet. Och vi måste bli mycket bättre att jobba med klimatperspektiv. Och vi måste särskilt se, eftersom vi är en feministisk regering med feministisk utrikespolitik, kvinnors situation i detta. Så konflikt, klimat och jämställdhet är frågor som vi nu lyfter fram, eller har gjort egentligen sedan 2014, för att säkerställa att svenskt utvecklingssamarbete ligger i framkant.
En annan del som jag tänker, för vi måste ju börja jobba här och nu, är ju också hur man stödjer utvecklingsländerna i implementeringen av de nationella handlingsplaner som de har tagit fram i samband med klimatförhandlingarna, alltså de här NDC-planerna. Det är ofta produkter som är framtagna, tror jag, av någon tillrest konsult som har lämnat sedan lång tid och står i någon bokhylla hos en miljöminister som kanske inte alltid har så mycket makt och inflytande. Och här försöker vi som Sverige se hur kan vi säkerställa så att de här anpassningsplanerna kommer in mer i centrum av ländernas planering, i deras budgetarbete, i deras nationella utvecklingsplaner. Det finns ett partnerskap kring den här frågan. Och vi jobbar också nära UNDP och andra utvecklingsorgan för att säkerställa att klimatfrågan kommer mycket mer i centrum vad gäller både anpassning men också möjligheten för de här länderna att göra grodskutt, som det heter på engelska, leapfrog, och välja förnybar energi till exempel istället för andra alternativ. Lövin har ju båda portföljerna, klimat och bistånd. Budgeten flaggar upp höjningar, rekordstor miljöbudget och biståndsbudget. Kommer vi se ett accelererat arbete? Vi har ju ökat klimatfinansieringen, alltså vi har dubblerat den under tidigare år. Men jag tror också att det är väldigt viktigt att se det här i ett större sammanhang. Det handlar ju naturligtvis om anpassning, det handlar om katastrofrisk reducering. Men det handlar också om, och det kanske är bra att påminna den här församlingen om, eftersom vi fokuserar mycket på klimatfrågans relation till människor som tvingas migrera eller drivs på flykt, hur vi nu väljer att kalla det för, att det också handlar om ett politiskt ansvar. Ska man kunna bedriva en bra anpassningspolitik som inte gör att konflikter initieras eller förvärras, då måste det finnas politiskt ansvar. Och därmed är det ju också regeringens arbete för mänskliga rättigheter, för demokratisk utveckling, för institutionsuppbyggnad, för förvaltningsbistånd också verktyg för de här frågorna. För har vi inte väl fungerande förvaltningar som kan hantera det förberedande arbetet, så kommer det inte fungera. Men det finns ju väldigt fina exempel. UNHCR nämnde Somalia, som ju kanske är en av de absolut sköraste stater som vi ser. Och Sida har skrivit en del fina rapporter nu på hur Somalia, trots då, här kan man ju se en direkt relation till biståndet eftersom Somalia i princip är 100% biståndsfinansierat, hur de kunde förbereda sig för den här svältkatastrofen som vi trodde skulle bli mycket, mycket värre och därmed minska utsattheten för människor. Du pratar om hur ni jobbar för att överbrygga stuprören och ni har nu samlat de här frågorna i er portfölj. Tänkte bara också då fråga, om man i övrigt tittar på kopplingarna mellan klimatförändringar och säkerhetsfrågor, hur jobbar ni med dem? Även där har vi ju initierat ett projekt som inte har funnits tidigare vare sig i Sverige eller internationellt och gett i uppdrag till en forskare som heter Malin Mobjörk och ett forskarteam runt henne som nu befinner sig hos SIPRI att se hur vi kan få bra underlag för att också i samband med Sveriges deltagande i säkerhetsrådet lyfta in de här diskussionerna kring hur klimatrelaterade problem relaterar också till säkerhet. Och den första rapporten på det här ämnet där klimat nämns i säkerhetsrådssammanhang gjordes för bara några månader sedan och den gäller Lake Chad. Och då ser man de klimatrelaterade orsakerna. Och det här är ett direkt konsekvens av Sveriges engagemang där vi har jobbat med forskningsbaserat input till arbetet i säkerhetsrådet. Och arbetet i säkerhetsrådet relaterar ju också till förstås då de humanitära insatserna i regionen. Martin, stora risker, stor osäkerhet, hur närmar man sig sådana här problem? Man måste prata om dem, för att även hur svårt det än är, för det, som vi konstaterade, det är ju jättemånga saker som kan driva folk till att migrera, vare sig det är miljön eller det är politik eller det är förföljelse, eller det är massor med olika saker, och det är lätt att säga att klimat kanske inte, det blir så svårt så att man låter bli att prata om, men att förneka att vi har problem, det är det allra sämsta alternativet. Man måste också säga att liksom rent filosofiskt, vi har byggt hela vår civilisation, inte bara det här samhället vi har nu, utan hela civilisationen de senaste 10 000 åren under liksom förutsättningen att klimatet inte förändras. Det har varit förhållandevis stabilt i snart 12 000 år. Så mänskligheten har inte behövt reflektera över de här frågorna. Vare sig att klimatet kan förändras eller att vi påverkar det. Och det sätter ju liksom hela grundinställningen till oss själva och vår roll som civilisation på kant lite grann, att vi måste ta hänsyn till de här sakerna. Och när man pratar om klimatflyktingar så, eller klimataspekter, så måste jag poängtera att det är väldigt väldefinierat vad det är som orsakar klimatförändringar. Det är framförallt utsläpp av växthusgaser och albedoförändringar, alltså att vi förändrar färgen på planeten jorden.
Men konsekvenserna av klimatet, det är så många olika saker. Det är havsnivåhöjningar och det är stormar och det är havsströmmar och det är ekosystemtjänster. Och det är så många olika saker. Och här vill jag nu säga igen att det blir väldigt komplext, men man kan inte låta bli att prata om dem i alla fall. Och så en jätteviktig sak, den tenderar sig att vara här också, att inställningen här i västvärlden är att det är de fattiga som drabbas värst. Det är liksom, the storytelling är att de fattiga, mest utsatta, de drabbas värst. Och jag skriver under på det, absolut. Men om vi bara har det i huvudet så blir det på något sätt att vi tror att vi inte kommer drabbas, utan att det handlar om välgörenhet för de här stackars människorna och samhällena som drabbas värst. Men om man har den bilden av att det är de annan som drabbas värst, då föder det också tanken i bakhuvudet hos många människor i den rika delen av världen att jag kan alltid flytta någon annanstans. De andra drabbas, men vi kommer kunna fixa det här. Vi drabbas inte lika hårt, eller vi flyttar någon annanstans. Och det cyniska är den, riktigt cyniska är den bilden, det är att vi som tror att vi kan dra någon annanstans när det börjar blåsa snålt, det är vi som orsakar de största problemen. Och sen så föder vi den här klyftan av vi och dem samhället. Och vi behöver en annan bild. Jag vet inte, man vill gärna ha en positiv bild så att vi klarar av det här. Inte bara en dystopier över alltihop. Men man måste se verkligheten som det ser ut. Det är verkligen de fattiga, de som har gjort minst för att skapa problemen, som drabbas värst. Men det är inte så att vi inte kommer att drabbas av det. Vare sig av klimatförändringar eller konsekvenser av att andra människor drabbas av det. Jag vet inte hur vi ska lyckas sluta på den här 11 plus-sidan innan vi avslutar dagens seminarium. Men vi har några frågor här från våra författare. Adam. Så, jo, jag tänkte fråga. UNHCR lyfter fram vikten av Global Compacts. Och vad tycker ni Sverige och EU ska göra för att infliva och göra då Global Compacts till effektiva och adekvata dokument eller instrument? Vem ställer vi frågan till? Allmänt? Ulrika? Jag kan börja säga någonting. Nej, men UNHCR, hon lyckades ju hålla modet uppe trots att bara hälften av världens humanitära kriser är finansierade så som det ser ut idag. Jag vill ju också bara hålla med om vikten av att inte förändra flyktingkonventionen eller öppna upp för det. Vi har ett parti också i Sverige, eller flera partier, men ett nytt parti som också har öppnat upp för den här diskussionen. Det bekymrar mig enormt, måste jag säga. Därför att det finns inte en möjlighet att se, tror jag, förbättringar så som det är idag. Men jag vill också tro att både Agenda 2030 och Parisavtalet och även Sendai-ramverket som har nämnts här har lett till att man på den politiska nivån måste ta hänsyn till de här komplexa sambanden, och där klimatförändringarna är en fråga som lyfts fram. Den lyfts fram väldigt tydligt av aktörer som vi inte har sett tidigare, Världsbanken, utvecklingsbankerna till exempel. Så att jag tror att vi kommer att få en välgrundad liksom, diskussion i uppföljningen av det som gjordes 2016. Men sen gäller det ju, och där hamnar vi ju tillbaka på vår egen kontinent och på olika sätt, att vi också kan implementera och göra saker på riktigt. Alltså, ord och överenskommelser är ju en sak. Det gäller ju att jobba här och nu och med de verktyg som vi har och det ansvar som vi har också. Mm. Några avslutande ord från resten av panelen? Ja. Jag kan säga det att alla de här frågorna, det sätter ju tryck på att vi måste verkligen på allvar minska påverkan, och det är inte bara påverkan på klimatet utan på ekosystemtjänster och havens försurning och en massa olika frågor. Vi måste minska vår påverkan på dem så att vi liksom håller oss innanför de här planetära gränsvärdena, eller vad man kallar det, vad man vill. Och så måste vi planera. Vi måste ha liksom tillräckligt nationellt och lokalt governance och internationellt för att klara av att hantera de förändringarna som kommer att komma. För när the governance, när det börjar krackelera, det är då man får de här riktigt storskaliga humanitära konflikterna som involverar att människor skadar andra människor. Och det är trots allt värre än klimatförändringarna i sig. Den sortens katastrofer, för vi människor har ju en enorm... När vi lackar ut på varandra så blir det lite för mycket helt enkelt. Så vi måste planera för de här förändringarna i god tid. Och sen så, för att avsluta lite positivt, och försöka se de möjligheterna istället för att folk flyttar in till slumområden i stora städer, se möjligheten att bygga nya städer som både är mer hållbara och kan härbärgera människor som flyr från någonting annat. Så det finns möjligheter i det här, men liksom att flatheten att bara blunda för det är inte en option i sammanhanget. Men det finns möjligheter där man kan liksom hantera både punkt 1 och punkt 2 där och göra saker och ting lite bättre. Tacka särskilt för försöket att vara lite positiv så här på slutet. Varsågod. Ja, men då får jag väl ta juristens roll och påminna om vikten av ansvar. Då att det här är att frågan om klimat och klimatrelaterad migration är ju
ett ansvar som inte åligger enskilda stater, utan det är ju ett ansvar för det globala samfundet, både när det gäller att förebygga, vilket man kan samarbeta om exempelvis med hjälp av bistånd, men också att ansvar för att ta emot människor som behöver stöd och skydd. Och då kanske inte definitionen av dem är det centrala. Exakt. Tack så hjärtligt, hörni. Syftet med det här seminariet var ju att förflytta strålkastarljuset till en fråga som är alldeles för viktig för att den ska hamna mellan stolarna, bara för att den eventuellt täcker många olika områden och för att det finns saker inom frågan som vi kan diskutera och debattera. Hur många det blir, vad vi ska kalla dessa människor och andra frågor som fortfarande är omdebatterade. Och om vi väntar tillräckligt länge så kommer vi ju att ställas inför fullbordat faktum, och då får vi så att säga se hur det blir, eller också så gör vi som panelen rekommenderar, att vi planerar för att hantera det här. Och då kan man säga att i den bästa av världen så leder ju våra åtgärder mot klimatförändringar till att färre människor faktiskt tvingas förflytta sig på grund av klimatrelaterade skäl. Men i verkligheten så är det väl möjligen mer sannolikt då att vi får leva med konsekvenserna helt enkelt av klimatpåverkan, inklusive ofrivillig migration i större omfattning. Och vi har ju allt att vinna då på att få till helt enkelt en klok hantering av det här. Och i bästa fall då så behöver vi helt enkelt använda oss av vår planering, och vi är väl rustade för en väldigt svår situation. Det här är ingen enkel fråga, och vi hoppas att ni faktiskt kanske går därifrån med några svar, men också en hel del frågor, för det här området är alldeles för komplicerat för att hitta några enkla lösningar på. Jag får just en lapp som säger att vi har tid med några publikfrågor. Har vi några frågor från publiken? Vi har många kompetenta deltagare i publiken. Vi har till exempel deltagare från Migrationsverket. Har ni några frågor till inför kommande prognosplanering? Vi kan gå där bort nere. Börjar vi. Berätta gärna, presentera dig gärna och ställ en kort fråga. Som normalt innehåller en eller två meningar och ett frågetecken. Pensionär. Det talas mycket om definitioner. Skulle en utökad definition av något slag av vad flykting är ha kunnat påverka mottagandet av flyktingar i Europa under de tre senaste åren? Vem vill svara på den frågan? Jag kan svara jättekort nej, tror jag. Och jag kan svara på den frågan. Nej. Kort svar. Fler frågor? Hej. Hanna Hansson jobbar för Agenda 2030-delegationen. Jag funderar lite på, tyvärr så sprang hon iväg från kommissionen, men ni har ju suttit med Ulrika i förhandlingarna nu i EU och hanteringen av den så kallade flyktingkrisen som ibland ses som EUs kris och inte människornas kris. Men frågan är, vad är oddsen för att EU nu klarar av att hantera den kris som pågår nu och samtidigt förbereda för egentligen policy som innebär att man tar emot människor som kommer av klimatkrisen? Jag tänkte de här programmen som nämndes från EUs sida, Africa Fund och partnerskapen med Nigeria och andra, de handlar ju mycket om gränskontroller och att behålla människorna i de länderna de är. Men det funkar inte riktigt med klimatet. Mm. Så vad klarar man av att ha de här samtalen för att undvika samma situation 2050? Vad är oddsen, Ulrika? En sista fråga där inne sen. Det var ju också positiva noteringar här innan ifrån kommissionen. Jag är inte lika positiv. Vi har ju människor med skyddsbehov i Libyen till exempel. Och det har ju att göra med då den här mekanismen där man ska ta ett gemensamt ansvar i EU vad gäller fördelning. Jag hoppas ju naturligtvis, och Sverige arbetar ju oerhört hårt för att få detta i rätt riktning. Men som också konstaterades så har vi hittills inte sett ett bra resultat av det här. Och människorna med skyddsbehov finns ju där. Det finns ju både migranter förstås, men det finns också människor som har ett definierat skyddsbehov.
Och de måste få skydd. Vi har ju ökat vår andel av kvotflyktingar. Vi har grannländer som Danmark som har tar emot noll kvotflyktingar för andra året i rad. Det säger kanske någonting om var diskussionen befinner sig. Och då nämner jag inte de östeuropeiska länder som står på bromsen i både klimat- och flyktingfrågor. En sista fråga har vi plats för. Vi tar det. Hej, Elin Jakobsson. Jag är doktorand i Stockholms universitet och skriver min avhandling just om klimat och migration. Så tack för en jätteintressant seminarium. Jag håller med om att det största arbetet måste såklart göras på internationell nivå. Jag har en fråga till Ulrika om Sverige var ju ett av väldigt få länder som faktiskt hade möjlighet att ge skydd på grund av miljökatastrof, även om den i princip aldrig användes, vad jag vet. Finns det planer, hur arbetar ni för att liksom, nu finns ju inte det med den tillfälliga lagen, hur arbetar ni för att, eller arbetar ni kanske jag ska säga, för att försöka få tillbaka den här möjligheten på nationell nivå att ge skydd på grund av miljökatastrof? Alltså jag tror att den tillfälliga lagen är ju just en tillfällig lag, och det kommer säkert att vara, eller jag hoppas att det kommer att vara en bra och välgrundad diskussion kring den. Det finns ju en hållpunkt för den diskussionen, och sen så ska ju den tillfälliga lagen upphöra. Jag tror att alla i det här rummet känner att den här politiska diskussionen är ganska svår. Det finns olika åsikter hos olika partier. Vi går in i ett valår, och vad gäller Miljöpartiet så är ju vi tydliga vad vi står i den här frågan. Men det kommer säkert, och det gäller då att få en majoritet av stöd för att man ska kunna gå vidare med detta. Det var ju som du säger alltså inte använt och en väldigt liten, men den fanns med som en möjlighet. Stort tack för det. Jag ska säga för den som vill fortsätta diskutera den tillfälliga lagen, så hade vi ett seminarium om just den frågan för ett par veckor sedan. Det finns på vår webb, kan du titta vidare på. Och även om man skulle önska att Sverige alltid gick i bräschen, så kan man väl konstatera att vi hade ett lagrum, den har aldrig använts, och Sverige kommer inte att kunna möta den här situationen på egen hand. Men stort tack för alla frågor. Jag vet att det finns fler frågor här, så passa på nu och ställ dem innan våra panelister smiter iväg. Tusen tack för er medverkan. Välkomna åter allihopa till Fores en annan gång. Tack så mycket för idag. Tack så mycket.